landade nere så här nedervåningen, så hockar jag hacke igenom mig. Då tar jag inte kistorna där uppe, för att jag vet att han kommer typ så här, du vet, så här, rusha upp dit sen och ta dem. Fan, det är en jävla noob. Och så gör han exakt det, så när han kommer upp för trappen och headshotar han i huvudet med pampen. Sitter så här, gömmer mig bakom det där jävla bordet som är där, om du vet vad jag menar. Jag har gjort den taktiken på så jävla många barn. Och jag ska göra den nu igen, om det kommer någon. Bitch! Knocka han med slag. Nu kommer någon. Bitches. De var riktigt jävla sämst. De stod visst uppe på taket och så hila va. Ja, de där kan ju inte ha kört team. Alltså om de riktigt snackade som du och jag gör nu. Fan vad dåliga. För en var John Wick, de andra var såhär no skinners. Sprang runt där bara. Jag har mina sheets här borta. Okej. Okay. Fan. Nej, det var dem som jag såg. De var en hel skåd. De dog allihopa. Får se, det ligger fyra bandager här bortom där. Ska jag byta ut C4 mot mina sheets. Oj då. Hallå. Vänta, vad är mest värt att ha grön submachine gun eller att de har en lila suppressed pistol? Tactical submachine gun. Okay. Men det ligger fyra bandage in i det här huset där. Mitten huset. För jag tänkte sen sitta ner och regga så låta han reviva. För jag trodde han var så här bra. Men sen hörde jag att han stod mitt uppe där och restade, så då eddade jag upp mig och sköt han. Och ännu mer minikids, nice. Fast jag tror nästan att de snackade, för direkt när jag knockade första killen då kom de andra två. En kom helt utan vapen ifrån det här huset jag är i nu. Och den andra killen kom typ så här 2 sekunder senare med en jävla pump i handen. Eller vad säger jag, med tactical shotgun i handen. Det är en slurp här uppe också. Åh, här har min pump, tack. Nej, kommer den bredan, jag orkar inte. Fick man inte loota nu igen.
Grön tactical shotgun nere i källaren här om du vill ha den. De är i mitten huset, ligger där på nedervåningen. Nej, jag har ingen plats. Jag har fan 9 min sheets. Jag vill ta den där gröna shotgunen, men det känns som att grön tack SMG är bättre ändå. Med tanke på att den där shotgunen kan ju för fan ta 60 damage om jag har otur. Det är inte så jävla kul. Och ett trap. Då springer man då. Ja, många vill ju att du tänker så att det ska komma vehicles och skit till det här. Men det kommer ju inte funka, det ser ju massa andra också, att liksom det, mappen är så jävla liten liksom. Att ha vehicles som går så här ganska snabbt funkar ju typ egentligen inte. Så är det många som typ tror att de håller på att skriva en till map. För det står ju så här någonting i filerna med att bilar ska kunna köra eller något sådär skit. Ja. Men alltså folk tror att de ska kunna köra bil liksom i den mappen, att den är så mycket större. Alltså jag tycker väl att det hade varit nice liksom. För jag hatar fan det här jävla endless springandet i och för sig. Men man vill typ att de ska inte vara så här, du vet, att man får dem i fucking drop. Man vill nästan att man ska kunna hitta dem så här på bara urbana parkeringar. Du vet, det är så här tur i det, men inte på samma sätt, om du fattar vad jag menar. Så här, liksom du hittar dem bara på parkeringen. Det är en boogiebomb här om du då. Men jag vill att de ska vara rare typ på ett sätt, men ändå inte. För att om det är rare, då blir det så jävla OP om, så här, för om det är bara vissa som har liksom en mars. Nu är de här. Hjälp mig. Lite överallt. Det gick väl bra. Han är uppe i Porta Forten, den sista snubben. Han hoppar ner. Vad är det med folk som ska sitta och stå och öppna revives? Jävla, ett till medikit som låg en, vad heter det, chaggjaggen nere. Jag tog medikit så du får ta chaggjaggen. Det där var den sämsta pushen jag sett i hela mitt liv. Ja, gärna. Jävla, ska du ha machine gunnen eller? Då fan tar jag den. Fan alltså, kan du ta två medigits? Big boy coming at ya. Jävlar som ett spring. Ja, men om vi har två medikits, då har vi typ ett var, så då är det lugnt. Två medikits, jag droppar dem där vid maskingunnen och det. Åh jävlar, vilket buildingkrig det var vid bron, Samuel. Gå fan inte dit. Alltid skulle det vara fucking stormen så jävla långt bort. Nej, jag vet. Hade någon liksom droppat en launchpad där, det bara... Mwah! Men det ska de ju fan inte göra. Ja, nu kommer ju typ förmodligen de här brobögarna komma. Och med tanke på att de står fortfarande och fightar där, så kommer de här dumma huvudet typ smäppra på mig nu. Om de ser mig. Nej, jag fattar inte.
Fan, jag fick av så mycket byggmaterial av dem också. Så nu fan ska det såklart som fan att det ska vara stormen. Liksom, kunde inte cirkelns gräns vara det här? Den här hör nu. Då börjar det chill. Nej, ska man springa ännu lite längre så man tar damage och sånt. Fan, äckligt. Ja, man får hoppas. Annars blir det lite trick. Ja, men det är ju inte alltid de är det. Förmodligen är de säkert i stormen fortfarande. Typ lotar. Det är laget som vann lotar säkert nu. Bara. Och det kommer ju vara folk uppe i vet du, salt nu som kommer komma. Okej, okay, nice. Jag vill typ ta ett portafort när jag kommer fram. Men jag har massa metall så det är onödigt. Jag kan bara bygga metallfort. Men ser jag någon som börjar pusha, då kommer jag ta det. Det ligger någonting blått här. Lila, och det är en lila semi-sniper. Det är ett av de här jävla små tornen eller vad man ska kalla dem. Och det är dropp här som. Men alltså, ja oh tack, jag tror han är innanför. Jag kollade droppet med machinegun, jag var väl på att säga med minigun, man. Det är lugnt andra som har portat fort, så att. Jävlar vad det blir byggkrig överallt, alltså. Och jag vill ta det där droppet, men det känns jävligt risky. Och jävlar vilken ramp det är där borta vid fängelset, typ ifrån där. Nej, jag har 360 så det är lugnt. Men. Åh, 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 han kommer. Får det lagga? Den till. Klart som fan. Men jag får inte bygga. Varför bygger den inte? Så. Det kommer ännu fler. Wow. Headshot och ändar. Så, han tog fall damage. Pusha han. Hejdå. Så. Spring. Det där. Är den kvar? Va? Hur tur har han? Nice. Finally. Scar. Ta scaren där uppe sommaren. Nej, men jag vill ha blue burst. Jag tänkte att du gillar ju scar. Han har ova oss irriterande, jag satt med pampan, han sa jag skulle precis pampan hela tiden nu och så byggde han för. Jopp. RPG is key to success. Men vad fan hos andra den här nere? Impuls som du la, det var bara en semi-sniper. Vadå? Oh shit! I så fall.
Jag lovar dig det. Den sitter säkert uppe i typ, akta metallbasen där uppe ovanför rampen. Eller under rampen på 150. Och vi borde springa bara rakt innanför. Varför ska vi sitta här egentligen? Jag borde ha kollat innan jag byggde upp metallbasen, men skitsamma. Jag har ju en portafort, så det är lugnt. Har du mini-ammo till min machine gun? Jag har 200. Det är ju mycket i och för sig, men... Åh, oh, där uppe en! Portafort. Ja. Jag har världens jävla building battle med han. Här. Jag vet inte vart han är riktigt bara. Nice. Vart är han nu? Ja. Nej, det är en här uppe också. Han kommer bakom mig nu säkert. Wow. Ja, då ser man mig också. Wow! Stormen! Det var Noob som vann. Det var Noob som vann. Kolla nu, kolla nu. Kolla nu. Han sitter säkert i en buske eller ett jävla stuga. Nej. Sommer. Noll kills. Är du dum? Alltså... att stormen ska... Vet du vilket roligt så här building battle jag hade? Jag mötte för på en gångs skull som en legit nice, så här bra builder. Så här. Det var så här jämnt som fan. Fan. Wow.